Är du ett med din idé? Många människor har idéer och drömmar, men det är långt ifrån alla som förverkligar dem. Att vara företagare handlar om att ha drivkrafter att omsätta sina idéer och drömmar till handling. Du måste kunna se helheten i ekonomin, hålla i både kostnader och i relationer med dina kunder. Det är många frågor som du måste ställa till dig själv. Har du företagsegenskaperna som krävs? Har du valt en rimlig roll för dig själv i företaget? Är det rätt tillfälle att starta eller finns det hinder på vägen just nu? Har du drivkraft, motivation och energi att genomföra dina planer även om du stöter på motstånd? Vi börjar med att titta vidare på om du är ett med din idé. Det är mycket som ska stämma för att kunna starta ett företag och vi ska gå igenom några viktiga aspekter. Vi börjar med drivkraft. Ord som engagemang, frihet, handlingskraft och fokusering beskriver drivkrafter och egenskaper för en företagare. Utmaningen kan vara olika för olika människor. Att skapa ett företag som ger försörjning är alldeles tillräckligt för många. Men för en annan person kan det vara själva företagsbyggandet i sig som är drivkraften. Den som ser framför sig att tjäna mycket pengar väljer antagligen en annan företagsidé än den som är nöjd med att få till sin försörjning. Hobbyföretagen väljer naturligtvis en företagsinriktning som inte kräver företagarens närvaro på heltid. Vilken typ av företag vill du skapa? Ett företag som täcker din försörjning eller ett företag som ska skalas upp om det så småningom ska vara ett heltidsföretag? Timing är också en viktig del. Har du en situation i ditt liv som är gynnsam för att starta det företag du tänkt dig? Det kommer att kräva mycket av dig att både starta och driva företag samtidigt som det är just möjligheten att använda den egna kraften som är så tillfredsställande. Men man kan ha olika goda förutsättningar för att starta. En del förhållanden kan ge goda möjligheter medan andra förhållanden stjäl din energi och minskar dina möjligheter att satsa fullt ut. Gör klart för dig själv hur din livssituation är och om det är rätt tillfälle i ditt liv att starta. Ett sätt att pröva på är att starta på din fritid parallellt med en anställning eller studier innan man satsar fullt ut. Om den personliga ekonomin är knaper eller om den till och med är belastad med förfallna skulder är det svårt att dra igång ett företag. Att man snabbt tjänar mycket pengar är en myt. Det kan ta flera år innan man kan ta ut en skälig lön. Att du driver företag kommer att ställa ännu högre krav på din personliga ekonomi, åtminstone under de första åren. Går det inte bra i företaget eller om det tar längre tid än beräknat att få kunder blir det lätt en påfrestning på den personliga ekonomin. Betalningsanmärkningar och liknande lägger också hinder i vägen om du ska skaffa lån. Har du erfarenheter och kompetens inom det område du startar företag så har du mycket gratis eftersom du behöver vara väl insatt i de förutsättningar som berör ditt företag. Ska du starta utan erfarenhet inom den företagsinriktning du valt så behöver du ta reda på så mycket som möjligt om hur företag i samma bransch fungerar. Du behöver ha full koll på marknaden och andra förutsättningar som berör din tjänst eller produkt. Är det så att du har haft en relation till din produkt eller tjänst i egenskap av konsument så kan det kännas som att man har bra koll, men det räcker förmodligen inte för att få en bra start. Men man kan inte komma ifrån att det ibland är just den som inte känner till en viss bransch som kan komma med något överraskande och helt rätt för marknaden. Den som ser med nya ögon. Slutligen så kommer vi till din roll. Vilken eller vilka roller ser du dig själv i? Vill du jobba med försäljning, tillverkning eller att utföra tjänsterna? Eller vill du jobba med administration, marknadsföring, produkt- eller tjänsteutveckling? Vill du driva företaget själv? Eller vill du ha kompanjoner? Det är mycket att ta ställning till och fundera igenom. Här gäller det att ta tillvara på dina styrkor och inte blunda för att det finns egenskaper och erfarenheter som du på något sätt måste kompensera för. Vissa har lättare för att sälja och möta kunder medan andra trivs bäst med att utveckla produkten eller tjänsten.
Gör en lista där du sorterar svagheter och styrkor och notera vad du måste komplettera eller kompensera för. Fundera också på vilka tjänster som kan köpas in, till exempel ekonomisk rådgivning.